Ingen i en sån position som kan tänka sig att ta sig an den djupa staten gör det utan att ha koll på hur man ska gå tillväga. Ingen är så dum så den inte begriper vad det moderna krigets beståndsdelar består av. Allt konvergerar. Nu stundar nya tider. Och minsann, det är måndag. Och det är dags för ett måndagsmys. Ja, det är den 1 februari och det har gått storleksordningen 90 dagar sen valet i november och John Ratcliffes uppdrag att gå igenom det här valfusket som presidenten, dåvarande presidenten, ansåg föreligga. Och sen kom det då i samband med att det här då ansågs föreligga, det var interventioner av främmande makt, så kom det ytterligare en 45 dagars period som det här svällde ut på. Och ja, där är vi nu helt enkelt. Och nu kommer det i enlighet med de här exekutivorderna att hända saker. Det är skrivet så nämligen. Och ja, det är den, som sagt, 1 februari och februarimånaden kommer att bli otroligt händelseintensiv. Det är som vanligt, det är mer intensivt än den föregående veckan. Och den här veckan lovar ju faktiskt att bli någonting alldeles särskilt ur det perspektivet. Donald Trump, han gav sig in i det här och han hade fullständigt klart för sig att har man opinionen med sig, ja då kan man göra det man vill. Har man den inte med sig, då kan man inte göra särskilt mycket. Och det här är ju ett genomgående tema som vi upprepar här faktiskt rätt ofta. Och det av särskilda skäl då, eller på goda grunder i det här. Och det finns ju olika bedömningar på vad det här är för någonting hit och dit. Och man kan ju säga att i någon mån så har man liksom inte riktigt greppat det här med, på många håll, alltså med vad det här moderna kriget är för någonting och egentligen vad man måste göra då i de här sammanhangen. Dessutom så blir det inte så där väldigt, väldigt mycket bättre av att de här techjättarna då har tillgång då till kvantummaskiner. Och de räknar ju enormt mycket, de här maskinerna, och fortgår alltså. Och det blir ju en, ska man säga, en kartläggning av befolkningar som inte liknar någonting annat som har funnits i människans historia, så vitt vi känner till. Ja, i alla fall i modern tid då. Men det är klart, det kan ju ha funnits tidigare civilisationer och sådär, men det vet vi inte sådär väldigt mycket. Och det kan ju i så fall vara en anledning att det är så. Hur som helst, Donald Trump, han gjorde sig inga illusioner om att han kunde hantera det här med mindre än att techjättarna skulle kontrolleras. Och det här har pågått parallellt hela vägen. Den här kontrollen måste tas då under förutsättningar som är, vad ska jag säga, medgivet av det allmänna, den allmänna opinionen. Det kan inte bli på något annat vis. Och det har inte varit moget för det än. Nu är alla inte riktigt lika entusiastiska längre till vad techjättarna håller på med. Och man kan väl säga att det här med, ja, så att säga, kommunikationsplattformarna börjar bli någonting som folk faktiskt tycker, är det så där jättelämpligt att det där ligger i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen? Det är en fråga som folk börjar ställa sig ordentligt, till och med här i Sverige. Och det är ju bra alltså. Det är ju precis så. Och jag ska säga det först som sist. Tack för
er medverkan i allt det här. Det är ni som gör det, helt enkelt. Tack för allt stöd ni visar genom att titta på de här klippen och dela dem till vänner och bekanta och be dem prenumerera på YouTube-kanalen. Och tack för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och tack framförallt för att ni fördjupar er och blir allt så mycket bättre för varje minut som går på att göra det här. Och själva ser nu att det är väldigt svårt att missa hur det här faktiskt sitter ihop. Och en gång i tiden så där det här så att säga gick av stapeln då till exempel i Sverige 1792 med lite olika processer då över då införandet av högsta, slutliga införandet av högsta domstolen och frånhändandet av kungamakten. All politisk makt alltså, sådär. Och då vad som hände med Wienkongressen 1814-1815 när Schweiz och Sverige blev neutrala. Det här är ju delar i det här och vi har tjatat om det här till eller ganska mycket kan vi säga. Och det är viktigt att hålla koll på vad som är vad här nu. Och de här grejerna går ju naturligtvis parallellt även i USA då. Vi har massa gemensamma nämnare och det är ju egentligen så det så att säga, man bryter ner det här på det sättet. Det handlar ju om någon minsta gemensamma nämnare i de här sammanhangen. Och vi ser idag en utveckling i Myanmar och det är ju en, vad ska vi kalla det för? En blåkopia kan vi säga. Militären har tagit makten. Det skulle de, eller sägs de, ha kunnat göra på något annat ställe också. Och om inte annat så är det som sagt, vore det ju lämpligt då att de här som håller i telekominfrastrukturen som ändå faktiskt står under det amerikanska justitiedepartementets fögderi då. Ja, då kunde man ju säga åt dem att, men nu är ju internet och där nere naturligtvis, där, det är ju så. Så nog finns de spelarna inblandade. Och sen får man väl kanske tänka efter lite, här är det verkligen trovärdigt då att underrättelsetjänsterna inte gör sitt jobb. De har väl ändå en tilldelning någonstans på de här, i de här stora apparaterna. Så de här, i alla fall till exempel på militära underrättelsetjänsten i Sverige, så har man till exempel Afrika och Asien. Och där håller man koll på länderna i Afrika och Asien då hela tiden vad som händer. Och då kan vi väl säga så att informationsinhämtningen där, det som sker på internet, det är liksom en del av det. Så det vore väldigt förvånande då om det här telekombolaget då, Ericsson, inte faktiskt har... Den där kuppen gör man ju inte liksom bara sådär. Va? Den koms inte på sådär, lite grann som tidningarna kanske vill göra gällande. Utan det var någonting som var planerat naturligtvis. Så det kände naturligtvis underrättelsetjänstkollektivet till. Och då kan man säga så här, eftersom det här är som blåkopia på en annan situation med lite större format då, så kan man ju nästan tänka sig att det ligger i farans riktning då i det här fallet, att man försöker göra ett litet skolexempel möjligen. Att föremålet då för demokratiutvecklingens ömma låga är försett med ett Nobelpris och dessutom har figurerat i folkrättsbrottssammanhang efter det. Det är ju knappast ägnat att förvåna någon egentligen som orkar tänka två tankar efter varandra egentligen. Men hur som helst, det är givetvis också så att det här eskalerar då i Ryssland. Och som sagt, det koordineras det här. Det behöver inte dugga orolig för. Och det är klart att det ryska parlamentet, de kräver av FN då att man tar tag i det här med hur egentligen beter sig de här internetjättarna och vad håller de på med för någonting, vad ska sådär. Och som sagt, FN måste stöpas om. Det är inte mycket att be för, det måste bli så. Det är en väldig massa saker som står och stampar i startboxarna nu. Och vi får nog tänka oss att det kommer bli lite gnälligt på sina håll här i Sverige när det här så att säga accentueras och egentligen vad innehållet är för någonting i det här.
Och många kommer ju tycka att det är tråkigt, som sagt. Men den själsliga delen i det här är ju det vi har att haverera då. Det är den här självbildsrevisionen som kommer. Och den är nödvändig också. Och det börjar då naturligtvis skymta fram även i svenska medier. Men det är alltså inte så att de här svenska medierna gör det här av någon som helst annan anledning än att de är tvingade. För de har ett problem med de här 90 dagarna och de här exekutivorderna. Det är det att om man på något sätt har, så att säga, medverkat i de här sammanhangen, då räcker det att hålla på och skriva saker om valfusk till exempel och såna här grejer då. Och så håller kanske militären på att utreda det här med valfusk. Då kan man ju säga så här, att om det visar sig sen att det har varit valfusk, då sitter de här duktigt dåligt till alltså. Men intills dess man är klar med det, då fryser man allting i deras sammanhang. Man ska säga nollar situationen. Och ja, fryser situationen helt enkelt då. Och sen får man då avvakta vad utredningar visar på sakliga grunder i det här. Och det ligger nog rätt nära i pipen nu att det är där vi befinner oss, helt enkelt. Ja, och vi kan väl, ja, det finns rätt mycket att ta tag i när det gäller historieskrivningen såklart. Och vi kan väl inte helt utesluta att rollen under världskrigen, anstiftandet av ryska revolutionen, så som vi går igenom då i den här föreläsningen, på den här föreläsningen ifrån Trosa. Det är vad vi bedömde då är en, så att säga, inflektionspunkt här. Alltså det är, den där är viktig alltså i de här sammanhangen. Det är inte så att underrättelsetjänstkollektivet är någonting som saknar betydelse i informationshanteringssammanhang. Det är inte så alltså. Och utrikesdepartementet är beroende av underrättelsetjänster, och underrättelsetjänster är beroende av telekominfrastruktur. Och det är banker också, för övrigt. Och ja, det är väl inte mycket att orda om i den delen. Det har de flesta klart för sig nu. Vi kan ju koka ner det där. Det är ganska korta meningar numera. Och folk förstår ändå vad man säger sådär. Vi behöver inte måla ut det så brett. Och vi kan naturligtvis konstatera då att den nya finansministern i USA, hon ja, har lite olika lojaliteter och haft det också, bland annat i den här Citadel då. Och det har talats och snackats en hel del för deras räkning i olika sammanhang. Hon har fått rätt mycket arvode för att snacka för det här då. Det kan man ju säga. Och som sagt, den här nomineringarna som Joe Biden har gjort till sin förvaltning då, den kan man, då kan man väl säga i någon mån, eller i alla fall i någon mening så här, att den är mer lik ett förbrytarregister än vad det är likt en seriös förvaltning som faktiskt ska verka för medborgarnas bästa. Det är ju så. Och ja, vi är inte så mycket för de här diskussionerna, varken om covids virologiska effekter eller ja, vad det är för någonting på det sättet. Alltså det är lite underordnat, tycker vi. Det är liksom passerat nu, men när det kommer analsvabbar och det ska vara dubbla masker på, då måste, alltså snart måste människor faktiskt tänka efter, är det här verkligen, är det här troligt? Eller är det något annat? Men vilket kan det vara nu här? Va? Det var... Ja, jo, men det här är jag själv alltså. Det är en helt absurd situation just nu. Och vi tror inte på något vis att det här kommer att hålla särskilt länge till trovärdighetsmässigt. Och när det här faller, då är det ju liksom dags att folk ska veta var de ska titta. Och då kan vi säga så här, att
den här diskussionen med covid, den är lite intellektuellt död. Den här med silver och guld, det är också en lite sådär halvtrög historia. Där kan man ju säga så här, men ska de flytta på guld hela tiden då? Eller hur har de tänkt sig clearingen på det viset? Eller ska folk åka runt och bära på det här guldet? Eller vad är liksom själva tanken här egentligen? Och ska det finnas en denominering på det här guldet eller den här metallen? Och för övrigt är det där guld och metallen, det är ju övertecknat så ända in i helvete, så papper, det är värdepapperiserat alltså. Och alltså det är optioner på att köpa guld. Jag har rätt att köpa guld eller få guld levererat när jag kommer med den här handlingen. Men problemet är att det där guldet finns ju inte. Det är ju liksom jätte... Det är typ 90% av silvret det fattas. Till exempel. Och det är många sådana här grejer. Och sen är det liksom försett med optioner då i olika sammanhang och riktningar som försäkringar i det här. Det är ju liksom ett skuggbanksystem i sig det här. Och det, så att säga... Den delen är ju oreglerad, så det är ju egentligen ingen som vet. Allting hänger ju på att bankerna är ärliga och inte håller på att sätta en massa grejer på redovisningsfria kanaler eller stiftelser som är insynsskyddade. Det är ju liksom det som är lite av grejen i det här. Alltså det blir så lite en banal bedömning att säga så här att ja, men, företaget Sverige, jaha. Vad är det för bolagsform då? Är det bolagsstämma? Är det aktieutdelningar? Vad är det för någonting egentligen? Och där vid lag så är det ju lite också skillnad då, för man kan säga så rent konstitutionellt så är ju då Skandinavien då, de här små monarkierna här, de är ju som penningmonarkier, alltså det var ju kungen som hade rätt att slå mynt alltså. Ja, det här har han satt sitt ansikte på det där, så skulle det så garantera en viss halt av en metall då, eller så här från början. Och det här är ju liksom lite halvlatch, medan då USA i sin sida och sin sida då är då en liksom en kredit ekonomi på det sättet, alltså en kreditrepublik kan man kalla det för då. Och det är liksom olika, men sen så har man ju ändå har man samma så att säga centralbanksystem i det här. Och man får närma sig det här lite grann från olika håll då, men vi vet ju till exempel att den här historien som vi har, den här folksuveränitetsprincipen, det är ju ett skämt, helt enkelt. Det är ett skämt och ingenting annat. Och det är väl möjligtvis på det viset att man skulle väl kunna säga så här då, att ja, men då skulle vi kunna välja kung och sen skulle vi kunna välja hov. Med hovmän och såna här grejer då. Och så har det som representativ demokrati. Så rent hypotetiskt då alltså. Det skulle liksom vara en variant i det här. Och det går inte med... Och sen ska vi inte ha några partier heller. Det är också en sån här grej. De människor måste väljas på grundval av vilka sakfrågor. Och så att säga vad de upplyser om i övrigt. Så att säga, och säger sig vilja åstadkomma. Och då redovisar det utifrån historiska fakta och vägar man avser att välja då. Det här ska naturligtvis vara öppet och transparent hela tiden. Och hur kommer det här att, så att säga, effektueras i större sammanhang? Och det är faktiskt det här finansiella techcentret då, som ska ligga för de här bankerna i Skandinavien. Det är i Stockholm då. Förser man en sån med en kvantumdator då, ett sånt center, och sen så gör man då bilaterala handelsavtal, då är ju det så att säga, det är ju ingen, clearingen är ju ingen svår fråga, den är inte svårare än vad det var i interregnumtiden, alltså den här mellankrigstiden i Tyskland då, när familjen Wallenberg helt så att säga skötte den tyska naturleveranskommittén där då, till exempel gjorde då en, ja, Marcus Laurentius Wallenberg då, det var väl lite sådär lustigt att han gjorde det. Och han satt ju liksom på båda stolarna, det är lite grann av det som är det klassiska i det här sammanhanget. Eller det, nu, att det har ju varit på ett sätt, så mycket av de här grejerna kommer ju faktiskt gå att använda, fast det får inte användas på det här sättet som har gjorts nu alltså. För då hamnar vi i den här situationen, och återigen så är det ju otroligt svårt det här med människors, så att säga, vilja till egen nytta. Det är någonting som kommer att hämma samhällsutvecklingen hela tiden. Det är ju det som hämmar. Och det är inte så att vinstmaximeringsmotivet gör någon
så att säga, mer eller mindre uppfinningsrik. Ja, i så mått kan man ju säga att korruptionsmässigt i alla fall, då blir de mer uppfinningsrika, så är det. Men det är den dåliga änden då, om man ska säga, eller dödssynderna kan vi säga då, för att vara lite religiöst anstrukna i så mått då. Men vi kan väl också tänka så här, att vad händer då i USA? De måste ju ha liksom en enorm planering, de måste ha en enorm planering på det här. Och det är alltså inte trovärdigt, och det vill jag säga kan vara lite, det är tveksamt alltså, det här med när är familjen Wallenberg medveten om den här situationen? Är det ända bak då med presidentvalet till exempel? Är de medvetna om det? Borde ju vara så, tycker man ju, med underrättelsetjänsterna. Men det, man, ja, att om man tittar på gamla intervjuer med Jakob Wallenberg kan man ju säga så här, från 2018 kan man ju säga så här då, att han ljuger rätt bra alltså. Och ja, han förstår inte riktigt, alltså det har ju det här med Kina på, men det är ju ändå så trots allt att Jakob Wallenberg, han helt garanterat känner till att han sitter i borgmästarens råd för Shanghai. Det är ganska, det får vi anta helt enkelt också. Jag tror, förmodligen så känner han till att Börje Ekholm är en direktör på Alibaba, det lär han veta om också vid det tillfället. Han lär dessutom veta om att den här Josef Tsai, som kom från Sullivan Cromwell till Investor och därifrån hoppade av och startade Alibaba tillsammans med Jack Ma, det lär han känna till, om vi säger som så. Men det ser man inte på när han pratar, om vi säger som så också. Nej. Det går inte med lögndetektor där, inte, det är bara så. I USA då, som har Ericsson i allt väsentligt när det gäller telekominfrastrukturen, så är det ju väldigt tyst i den delen, än så länge. Än så länge, ja. Men det kommer att ändra sig, vad det lider. Och det är ju inte så att alla de här all den här brottsligheten som de här investorbolagen återkommande finns inblandade i, det är ju liksom, alltså nu får man vara väldigt svensk om man tror att det är nog rena tillfälligheter faktiskt. Okej. Okay. Det kan det vara, ja. Och så kan det inte vara det. Och då är det ju någonting helt annat. Men som sagt, det kommer vi tillbaka till. När det gäller USA så har man ju nu kommit så långt så att nu är man ju framme vid den här riksrättsprocessen i princip, och börjar nästa vecka. Och det är ju, ja, finns ju olika, så att säga, sätt att se på det där då. Men det är ju som sagt inte huvudmålet för Donald Trump. Det är ju naturligtvis inte att bli friad i en riksrättsprocess. Det skiter han blanka fan i, helt enkelt. Ja, för det är väl ungefär som att bli prickad av KU. Och dessutom, och det har ju det, liksom det här dilemmat är ju det, att en avgången president är ju inte liksom, alltså ett riksrättsförfarande är liksom inte möjligt på det sättet, och det är ju så att säga, ja, det är inte rätt grunder helt enkelt då, kan vi säga så här. Det är fel jurisdiktion, och då kan man ju tycka, då borde man ju bara köra det, men det är ju inte liksom själva poängen, utan poängen är ju här, det är ju då att han har ju hetsat då mot, eller folk då, för att storma Kapitolium, säger man då från demokraternas håll, och då är enda sättet att visa det att det är faktiskt valfusk, han har inte hetsat någonting, det är de som är arga liksom. Och för övrigt så går det ju att belägga här då hur det här har gått till, och så vidare och så vidare och så vidare. Och ja, vi får väl tänka oss att det kommer en hel del juridiska turer kring det här, och ett antal figurer som vi har sett under lång tid i de här sammanhangen, som Jim Jordan och Trey Gowdy och så här, kommer nog att ikläda sig andra roller här nu inom en inte allt för avlägsen framtid. De är otroligt insatta i de här turerna, och ja, det måste gå dit hem det ska, helt enkelt. Det är ganska så allvarligt då när Iran säger att USA och Joe Biden måste gasa på här nu, och ja, de måste gå med i det här kärnkraftsavtalet igen. Alltså då är det bråttom,
Och Benny Gantz, han är ju inte så road av det där och så. Och där sitter Joe Biden i den situationen. Han sitter med vad det nu innebär för honom och hans vidkommande. Det är inte så mycket att tjafsa om egentligen. Man kan ju som sagt fråga sig då varför han inte säger till då amerikanska justitiedepartementet att intervenera i, och varför han hade ju hunnit bromsa det här militärkuppen om han hade velat. Den i Myanmar alltså. Eftersom de har ju garanterat koll på det. Mm. Nu blev det inte så. Och Nobelpristagerskan där, hon är ju som sagt inte så där jävla 100 lyckad. Och det är klart att det Svenska Dagbladet skriver ju då liksom att det här är vårt sista hopp för demokrati. Och så det låter ju som vanligt. Liksom. Ni vet liksom. Det är helt enkelt bara pinsamt. Nästa kalanka-figur som, ja vad ska vi kalla, ja, det är ju helt otroligt alltså. Han är ju speciell den här FNs, eller NATOs generalsekreterare alltså. Det är en mycket speciell figur alltså. Han har ju verkligen en feeling för det där med att öppna käften precis när han inte borde va. Och ja, han tycker att han slår larm helt enkelt. Det är Ryssland, det är ryssarna igen. Ja. Och ja, han verkligen, ni måste bidra med mer pengar. Man skulle kunna säga så här också, en förlängning på det uttalandet är en analog tolkning i alla fall, det är att de måste spendera mer pengar, annars så är det någon annan som kommer dra ner på det där. Mm. Och den här annan som har fått det hedervärda uppdraget. Ja, de kan ju inte säga att han inte är president i alla fall. För det är han ju i deras förmenande. Som han skulle säga att de ska skära duktigt i NATOs budget. Då är det väl som det är kanske. Kanske inte så där jätteroligt att stå inför det som fullbordat faktum. Men det skulle väl de ha tänkt på lite tidigare. Det är så att han säger att han varnar för att medlemsstaterna står inför existentiella hot mot deras säkerhet, demokrati och livsstil från både terrorism och nationer som Kina och Ryssland. Ja, men eller hur? Och som sagt, Kina, även om Jacob Wallenberg själv inte ger sken av att känna till sin egen roll i förhållande till Kina, så är det nog faktiskt så att han gör det på det viset. Och som sagt, Investor eller Ericsson enbart har mer pengar investerat i Kina än vad Kina som land har i Sverige. Det är liksom lite olika volymer här om vi säger eller förhållanden. Det är faktiskt så att Kina är lite större än Ericsson i så mått. Och det får man kanske inte glömma bort hela tiden. Och det är också naturligtvis så att Janet Yellen är ju kopplad i de sammanhangen då som god centralbanksföreträdare och har ju kopplingar då till det kinesiska kommunistiska partiet då. Mm. Och det här kinesiska kommunistiska partiet, de fruktansvärda hårda diktaturen, tillåter alltså privata monopol som Alibaba att bli så stora utan att upptäcka att det borde kanske bli ett problem det här någonstans. Faktiskt. Mm. Men då är det ju återigen det här att det här har hållit på länge naturligtvis. Det är ju hela Kinas så att säga moderna historia efter andra världskriget då som är någonting som inte kanske har förmedlats som information i någon stor utsträckning. Och där kommer han, den här ambassadören igen alltså. Och här kommer familjen Myrdal, här kommer familjen Palme i den här delen. Det går inte att komma undan helt enkelt.
Det kommer att komma upp. Och ur de här perspektiven kan vi säga så här. Det blir otroligt när man ska sitta och så, alltså när med konstitutioner hit och dit. Det är ju liksom lite vad det är i det moderna kriget. Det är faktorerna som de är. De påverkas inte av den här konstitutionella grunden som alla nu tycker är oerhört viktig att... Så att säga, man får nog se till de... Alltså man kan med fördel se till vilka bakomliggande intressen har verkat med vilket syfte. Och de här är som vi har beskrivit då till exempel på den här föreläsningen. Det finns alltså, det finns individer, det finns organisationer och strukturer. Ja, det finns förlopp. Det är bara att lägga det här i så att säga, eller ur perspektiv och sen jämföra perspektiven emellan över tid. Vad händer? Vem gör vad? Varför? Vilka konsekvenser får? Vilken handling på vilket förlopp? Också då alltså. De här synergieffekterna. Och det är lite sådär... Nej, här är ju stacklet påtagligt och det är till och med så att säga, utbytt mot pianotråd på sina håll kan vi säga. Och det blir ju lite lustigt då när så att säga, några ska så att säga, fortsatt hålla i det här då. Och så att säga, försvaret har ju den här filmen då när kriget kommer och den är, så börjar då amerikaner börja titta på den och tänka konstigt där det tycker de. Så där kan det ju vara liksom. Men problemet är ju att de har ju liksom inte den här själva fundamentan i. De glömmer bort det här, består det moderna kriget av då. Det säger man ju på den här filmen då naturligtvis att det, ja, det här handlar ju om information och såna här grejer. Och gör man den här krigföringen tillräckligt bra då så behöver den här kinetiska delen, den här lilla procenten här, 5% på slutet, de behöver ju aldrig liksom, de är inte i närheten av det. Det man kan göra med information och ekonomi, det är ju liksom mycket mer. Så, och det här är ju liksom en sån grej som inte, det är ingen amerikansk paradgren på det sättet i, eller ur ett analysperspektiv helt säkert alltså. Och vi har ju här hemma då naturligtvis den här institutioner eller institut då, så, som ska så att säga ge skenet eller legitimera moralisk legitimitet alltså. Det är sånt som är bra här va. Vi har liksom stiftelser och då är det också lite sådär halv lustigt det här med insynsskydd och det ska man tänka på. Och återigen här, det här är så att säga, det är egennytta i grunden. Och sen blir det kosmetika för att dölja det i alla möjliga och nästan omöjliga situationer och sammanhang. På det viset alltså. Och en av de mest så att säga, humanitärt stormaktsmässiga institutionerna som finns på den här planeten är naturligtvis Nobels fredspris och tror det eller ej då när Black Lives Matter blir nominerat till Nobelpriset. Det är fantastiskt för Nobelpriset helt enkelt. Det får vi väl ändå tänka oss då sådär. Det är liksom riktigt dumt då och någonstans så säger ju det var någonting. För den huvudsakliga effekten av det när ett gäng sådana här upploppsanstiftande figurer ska få det här priset. Det är ju att den alltså opinionsbildningsmässiga effekten av den insatsen då, det blir ju bara det att Nobelpriset blir någonting som man bara tar bort skiten, lägg ner liksom. Vad är det för dumheter alltså? Alltså det finns ju mycket, det brinner, det förstörs, det görs det och det och det och det och det. Det är ju rena skämtet, helt enkelt. Och det är faktiskt naturligtvis så kan man ju dra det till då att ja, det är väl inte så där jättetroligt att någon är så jävla dum som gör något sånt, va? Faktiskt. Men, det är vad det är. Och då får vi ovanpå det då en situation där det, ja, så att säga, det är blankningar då. Och det blir världens turbulens alltså. Och det här klingar ut idag då och slår in på silvermarknaden och den innehåller som sagt inget silver i princip. Den innehåller rättigheter eller köpoptioner på silver som inte finns alltså. Och det kan ju inte levereras då det här silvret så det blir ju lite tokigt här nu alltså. Och det är ju allt i ett här då, all inclusive helt enkelt. Det går ju ut på att exponera det här systemet för vad det är. Men ännu har man inte kommit så långt då, så att säga, i den, ja,
pedagogiska utvecklingsriktningen är så långt fram att man börjar prata om vad egentligen det här är för någonting. Vad är pengar för någonting? Och vad för det med sig att det är? Vilka effekter för utvecklingen? Det, är ju liksom, det blir ju styrande då till slut. Eftersom den här tillväxtgraden växer då. Och ja, det är ungefär som att 10% på 100, det är 10 då. Så, men 10% på 110, det är 11. Och så växer det då hela tiden. Så, och det där blir ju lite sådär svårt på slutet helt enkelt. Och en ändlig planet är ju trots allt lite gränsat. Det hör man nästan på namnet. Och det här kommer att spela ut sig nu. Och den finansiella spekulationsekonomin, den har inget fortsatt liv alltså i det här. Och det är ju då en grej som inte alla kommer vara så där jävla förtjusta över. Helt enkelt. Och vi får väl önska dem lycka till då med att behålla det här på något vis. Det kommer inte fungera. Det kommer att ta en ände med förskräckelse. Jättesäkert. Det finns så mycket saker dolt för allmänheten. Att bara en liten bråkdel av de här grejerna kommer vända upp och ner på tillvaron för hur många som helst. Föreställningsmässigt alltså. Hela större föreställningsvärldar kommer att rasa nu. Och vi tror väl också någonstans i det här att när Jimmy Åkesson vill övertala fler SD-väljare att vaccinera sig, då säger det vad det är. Alltså, men vi ser framför oss Jimmy med dubbla munlöjor när han blir analtestad. Det, ja, och så vidare och så vidare. Och det kan han ju passa på med nu, han ändå tycker att EU är en bra grej. Och han har ju inte så anfört någon mer svidande kritik mot Investor genom åren, om vi säger som så. Han kommer aldrig gå in på Investors kontor och slå handväskan i bordet. Det är bara så. Vi kommer bli jätteglada om vi ser att det blir så. Vi tror inte det blir så. Och det har gått så långt att med västmedierna då, i frånvaro av Trump, så har de ju inte något riktigt att skriva om. Och Joe Bidens insatser, de är helt bedrövliga för den djupa staten. Och det blir ingenting bättre. Och vänta bara när han börjar riva i NATO. Då ska ni få se. Det hinner han göra den här veckan alldeles säkert. Och för sen börjar det nog bli svårt för honom att göra så mycket mer. Men det är naturligtvis en sån grej som är helt... Det går ju inte att beklaga sig över Donald Trump om Joe Biden ställer till det. Det är ju omöjligt. Så, men i så mått kan man väl säga så här. Han har uppenbarligen stackel på. Och har en del grejer som kommer hans väg. Det är inget annat. Så då, i den meningen kan man väl säga så. Då är det, finns det ju... Ja, de besluten och de åtgärderna, de kan han ju genomföra. Det är ju inte alls dumt. Jag menar, hans militära befäl i de här sammanhangen, det kan vi nog sätta för att vara lite begränsat i alla fall. Det är nog inte alltid så att han kan bestämma allt över militären. Det är nog svårt. Faktiskt, och speciellt inte om det pågår utredningar om valfusk. Men för att lugna andra så kunde jag ha ett frikännande så visa upp det. Så. Kanske det löser sig. Vad vet jag. Ja, hur som helst, den här Bill Maher, en amerikansk sån talkshow-värd. Han är så nervös nu så han undrar, vad är Donald Trump någonstans? Varför är han tyst? Mm. Ja, han har ju en sån här, i Mar-a-Lago då, så har han en, det är två skyddsrum då, så har han en sån här datasäkerhetsanläggning då som ska tåla då elektromagnetisk strålning och sådär vid EMP-pulser. Och ja, det är väl ingen tillfällighet. Det ska vi gissa att det står en dator i det där då, eftersom det är sådana som ska användas där och förvaras där. Det kan vi gissa på, tror jag. Följdriktigt börjar alltså
Florida att utreda hans rätt att bo där på heltid. Han äger det visserligen, men han får inte bo där då. Försöker de med det då. Man kan säga att det luktar lite desperation och det kommer inte att gå så bra. De kan fördröja det där till, ja, till Gustav Vasa återuppstår, höll jag på att säga. Men ja, det är inte alls roligt faktiskt att konstatera hur illa det är ställt på många håll. Det är jätteroligt att konstatera att det är väldigt mycket bättre ställt på en del håll. Med er till exempel som följer den här kanalen. Det är jättespeciellt att titta på amerikanska kanaler. Och som sagt, det är svårt att veta egentligen varför de hela tiden släpper. Det ska vi väl också säga så här att vi har ju fått liksom någon form av hint på... två gånger då. Att vi kanske inte ska gå så långt för i beskriva utvecklingen. Så där. Det kan ju vara lite onödigt då ibland. Och det kan man kanske hålla med om. Så där, men whatever liksom. Det är... I USA så är det ju helt befängt med hur motsägelsefullt det börjar bli i det uppenbara. Det är inte så att det är fine det här också naturligtvis, men det är nästan mer påtagligt där på något vis. Men så kan man säga så att då blir det ännu mer konstigt det här med de verkligen skiter i den 80-procentiga delen av det moderna kriget. Att de gnäller på tidningarna och sådana här grejer, men jag menar, hur länge behöver man googla för att hitta det här Red Bee och BBC och de här grejerna? Alltså det är ju inget, det är en slagning bara. Har du bara namnet så? Ja, det är inget annat. Och det är ju liksom ingen liten apparat, det är en stor apparat. Och många tycker väl naturligtvis att, jag vet, de är ju ingenting, då hade ju någon sagt något. Mm, ja, de lär ju upptäcka det om man säger som så. Arizona i de här valfusksammanhangen en intressant företeelse där man så att säga krigar på hårt på det sättet för att få det här genomfört, och det är ju faktiskt hedervärt. Och man gör väl inga sådana utredningar på chans, alltså man måste ju ha så att säga indikationer på det här i någon mån. Och man kan väl säga så här att de har informationen redan, men nu måste den göras laglig då, eller ha ges rättslig grund då, om vi säger som så. Det går inte att höra av lyssnare där annars då. Det kommer bli fel. Det måste visas från andra hållet. Och ingen fara, det kommer att visa sig. Därför också. De hade redan allt, sades det ju, för länge sedan. Och så var det ju mycket riktigt. Det är liksom ingen som gör något på chans i de här sammanhangen. Det finns inte en möjlighet alltså. Det är precis som med Saddam Hussein. Enda sättet att kunna genomföra det anfallet är att han, mot Irak alltså, det är att han inte blir utlämnad på trappan. Och det enda sättet att garantera det är att man redan har kontroll över honom. Det är bara det. Det är inte svårare än så. En annan lite anekdotisk grej, det är att BB-39 då, alltså USS Arizona, sjönk i Pearl Harbor vid anfallet där, och det var ju för sig då en så att säga mycket speciell grej då, rent militärstrategiskt kan vi säga så här. Den enda effekten som det där möjligen skulle kunna utlösa, det var att man drog in USA i världskriget. Ja, men varför ville Japan göra det? Varför ville de ha med USA i krig för? Då tänkte de att de skulle anfalla Pearl Harbor, men de hade inga alltså, invasionsstyrkor med sig. Det hade de inte med sig ens. Alltså, det var bara att åka dit och sticka dem sådär, så, som en geting. Så. Skulle de slå på oljekranarna och det här igen då? Nej, som sagt, det var inte så. Utan det här var det gamla vanliga alltså. Det är kejsarfamiljen och Showa-kejsaren och den här. Det är ingenting annat. Men i alla fall, den här Arizona var det enda fartyget då som inte plockades upp. Alltså, sådär.
Så man kan säga att här sluter man kretsen då när det blir Arizona först ut då. I det här långa bedrägeriet som har varit. Så. Och ja, det var väl så att Roosevelt var ju som han var. Han tog bort guldet på det sättet som det var då fram till införandet av BIS. Men han satte på då sköna dollarns kyskiskt bälte, har vi fått av Roosevelt. När det faller blir det här med fan lite guldregn över stan, skrev Carl Gerhard då om det där. Och han visste ju här vad det var för någonting, alltså skuld, oskuld alltså. Den skulden kom att växa helt enkelt med räntan. Och någonstans så är det väl ganska paradoxalt eller inte, men lite komiskt. Kina, ja, de samlar in amerikansk DNA via covid-tester, säger amerikanska underrättelsetjänster. Man kan säga så här, om inte Donald Trump begrep att han måste rensa underrättelsetjänsterna direkt, till stora delar i alla fall, och sen låta dem spela vidare sina teatrar, då är han illa ute. Alldeles säkert. Det begrep han. Helt, helt säkert. Gjorde han det. De trampade i det här och så vidare. De visste att det skulle bli valfusk och så vidare. Det var, om inte annat framgick det ganska tydligt av de här exekutivordrarna då som är skrivna. Och ja, naturligtvis, kineserna samlar amerikansk DNA då för att kunna göra biologiska vapen. Ja, vi skulle kunna tänka oss att det här med gensaxar och sådär och Nobelpris i de här sammanhangen är, har någonting i saker att göra i alla fall. Så kan vi säga. Mm. Så vem det är som samlar in vad här egentligen? Varför? Det kan man ju fundera på. Faktiskt. Vi tror att det kommer en skitstorm här nu. I och med det här med att Palmecentret då ger då pris till Black Lives Matter. Det är ikonstatusen som ska väck helt enkelt. Det ska kallas för vad det ska kallas och ingenting annat. Det är som sagt, det är många illusioner som ska revideras i befolkningen, i den svenska befolkningen. Det är helt säkert. De här olika förehavandena i Georgia är naturligtvis helt off. Det är inte som det är liksom hur mycket som helst nu. Och de torskar i nya oegentligheter, eller för nya oegentligheter nu gång efter annan. Och ja, det kommer att krävas något helt annat och det kommer att bli någonting helt annat också än vad det här är nu. För nu är det ju liksom, ja, vad ska man säga, det ser ut som en bränd skog, eller det sticker upp stubbar i princip. Nu ska det här jämnas ner då, och så står då tidningarna och skriker att det är löviga träd, det är löviga, de har ju brunnit upp liksom. Nej, det har det inte alls. Det är många då som tycker att Kina är en hemsking alltså. Sådär. Men som sagt, det är koordinerat. Det är inte så att kineserna har missat det här med att Jacob Wallenberg sitter någonstans och alla kopplingar via Investor och så. Och det är ett fåtal svenskar och den här grejen som alla kan rabbla utan till nu. Och ja, då kan vi väl nästan säga så här då, att när man börjar då det här året nu med att sparka offentliganställda för korruption och rensa på, och dessutom är det ju så att när man så att säga rensar i Kina då, eller som man ska säga, när man sparkar någon öppet, då är det ju en väldigt stark signal utåt sett, alltså det är
Normalt sett så är det ju bara tyst. De är ju bara borta liksom. Hopps, den försvann. Nu vet de inte var den är. Och sen Jack Ma dök upp igen. Ja, men det kan man ju säga en signal på att då ska det ju skena mer i det sammanhanget. Han var ju liksom inte någon slutexponering. Han var ju så att säga... Han var väl inne på samtalsövningar helt enkelt. Man skulle köra stilla förhandlingar med Jack. Så att han förstod vikten av att tänka på Kinas bästa i något större utsträckning än vad han förefaller ha gjort tidigare. De kan inte ha sådana här monopolhistoria, så nej. Ja, och det kan ju innehålla en hel del, naturligtvis. Och i de fallen, när det gäller de här kinesiska miljardärerna, så är de rätt så hårt knutna till då Nasdaq-börsen faktiskt, och det är där de har blivit rika som fan då på de här aktierna. Och det är någonting som de har i likhet med techjättarna i väst. Men det behöver inte betyda något. Och då kan man säga så här, eftersom de här i alla fall inte i någon obetydlig utsträckning har börjat kalla sig filantroper och sådär, då kan man väl säga så här, det här verkar ju nästan vara liksom som en inkubator eller en kläckningsmaskin för filantropiska miljardärer. Ja. Jo, men det är klart att de folk tror att det faktiskt går att bli så där utan att någon är med och knuffar på det där och banar väg och talar om vad som ska göras. Men det kommer folk sluta tro snart. Det är också helt säkert. Det är alltså de parallella perspektiven, sekvenser, som man måste se mönstret då. När det sparkas där, då är det ett tecken på, ja men det har vi korruption i det här. Det här känner man ju helst inte annars. För den egna befolkningen skulle kunna ta illa vid sig och tycka att det var lite dåligt. Och här hemma i Sverige har vi då det här vanliga gänget då, HBQT-historierna, och det blir bara värre alltså. Och de flydde från HBTQ-förtryck heter det. Och de misstänks ha våldtagits på RFSLs kontor då, de här stackarna då. Är det någon som är förvånad? RFSL bildade då Planned Parenthood International, och man kan väl säga att Margaret Sanger sägs ju ha bildat det i USA. Det verkar föga trovärdigt. Det gick andra hållet helt enkelt. Så. Och sen är det inte mer med den saken. Och tittar man hur det här så att säga, har sett ut över historien, så ja. Samma som vanligt. Sökandet efter Dennis Arda går in i en ny fas, skriver man. Det innebär att nu är det inte lika bråttom. Nej. Vi kan väl säga så här. Man har nog kommit på att han finns någonstans. Vad det här stans är, det kan man ju möjligen spekulera om. Men ja, han är nog inte där ofrivilligt heller längre, skulle jag vilja påstå. Det är viktigt det här med stiftelserna. Det har vi tagit upp ett antal gånger nu och sätter gärna in i den delen. Det är inte alls tokigt att ha reda på det här, hur de sitter ihop med Clinton, Obama, Gates, Soros, Bezos och så vidare. Och framförallt då naturligtvis här i Sverige finns det stiftelser också. Och inte vilka små som helst. Det finns rätt rejäla grejer där faktiskt. Och de här är ju då insynsskyddade, vilket man har i medierna fått i uppgift att klargöra för folk, att det är faktiskt insynsskyddad verksamhet det här, av någon anledning. Det är inte öppenhet och transparens som gäller det, av en eller annan anledning. Av en eller annan anledning så är det på det viset. Den här donatorn som gav då $500,000 i bitcoin till de här som ställde an upploppet där i Kapitolium där, han begick självmord alltså. Och han pratar väl inte så mycket mer sen, kan vi säga. Det är så. Så det är väl möjligtvis att han tog självmord eller inte tog självmord. Det är väl vad det är. Ja. Nu ska man börja övervaka mer då i Danmark om man följer covid-lagstiftningen.
Möjligen kommer det att få någon att tänka till här nu. För det är det här folkbildningsprojektet går ut på till alla delar. Och det är ju det som kommer innebära förändringen. Återigen, det är ingen idé att sitta här och bladdra om lösningar eller i något annat sammanhang innan många, tillräckligt många förstår vad som är problemet. Det är liksom, det, om de inte förstår, de kan inte definiera det. Då är det ingen lösningsgrund heller. Det går inte. Det är rätt så tydligt kan man tycka att det här med övervakning och så är liksom en grej på framväxt och att det har tagit en otrolig fart och nu kommer upp i dagens ljus. Det har varit uppe länge i och för sig då, men nu börjar det komma ut på mer bred front då. Manegen börjar vidga sig i de sammanhangen. Och ja, det är och samtidigt märkligt hur folk vill hålla fast i sina vanföreställningar om verkligheten. Det är verkligen, verkligen, verkligen konstigt. Det är ju, det går liksom inte, det kan vara på ett sätt i det här. Men då, nej, det kan inte vara. Thule, som vanligt, det är ju en återkommande grej. Man får tänka på Thule när man tänker på Thulehuset. Man får tänka på Thule när man, ett antal städer runt i det här landet har Thulehus just av någon anledning. Kan ju vara värt att tänka på när folk som är så förtjusta och håller på och kolla efter de här dolska strukturerna med rymdödlor och mördaraliens och ja, så vidare. Det finns en Thulebas, det är en rejäl byggnation, har varit väldigt stor också till och med, och vem vet om den inte är större ändå fortfarande än man tror och vet. Det har vi snackat om förut, den där har en massa olika roller och då kan man väl säga så här, eftersom principen bakom militär verksamhet eller så att säga alla militära doktriner, det är ju så att säga överraskningsmomentet i förhållande till en förutsatt fiende. Och det innebär att man talar inte om så mycket egentligen. Helst. Det är ju liksom, blir ju inget bra med effekterna då. Om alla vet det liksom redan innan. Så vad den där innehåller egentligen, det kan man ju spekulera om då. Men helt säkert så innehåller den någonting som har med telekom att göra i alla fall. Det är alldeles, alldeles, alldeles säkert. Och att det här som har med telekom att göra kommer ha att göra med Sverige, det kan vi också vara helt säkra på. Totalt, faktiskt. Sen finns det naturligtvis en massa olika aspekter på det här när det gäller strategiska naturresursflöden och så vidare och kontrollen över dem. Det är lite av en annan pilsner i det sammanhanget eftersom informationen ändå är ett mycket större som del, andel av det moderna kriget än vad ekonomin är. Och i den delen så kan man ju säga så här att om du kan skicka ekonomisk information eller inte ha kontroll på den delen, ja då sitter du där du sitter. Du kommer inte kunna handla med de här naturresursflödena ändå, eller naturresurserna. Så det blir bara på det viset. Det blir byteshandel då på något sätt. Någon gång inom kort kan vi säga så här, då kommer en del få svälja vad de har sagt. Det är bara så. Domers, konspirationer och Jesus, så är stämningen i Trumpbubblan på Sveriges Television. Ja, man kan väl säga i alla fall så här att det är svårt att göra det bättre än vad de gör nu, alltså riva det här själva, förtroende för sig själva. Det verkar ju bara chansen, eller bara liksom risken att det skulle finnas, ja, det behövs knappt någon substans längre för det här med valfusket. Och någonstans kan man ju tänka sig då att de här människorna som sitter och håller på med det här, det är ju liksom inga kvartsfigurer. Det är rätt så kvalificerade jurister med en inte särskilt svensk moral, alltså. Särskilt inte svensk juristmoral, utan de här är ju något mer seriösa i sin läggning. Och inte lika egennyttigt orienterade kan man väl säga så här, eller som Donald Trump säger om advokater i stort, att det finns ingen advokat som tackar nej till pengar och berömmelse. Och det får man ju faktiskt tänka lite på här nu va. Och de här
fina journalisterna i Sverige då, de är naturligtvis tvungna att göra det här, för det här förstår de också, att det här blir ju inte någon bra alltså. Det blir ju inget bra. De kan ju se att det fortfarande, de kan ju titta på alla kanaler, de här som, alla som håller på. Och så ser jag för fram hur det här egentligen ser ut i botten, vilka funktioner, vilka tidsförlopp, vilka sekvenser i tidsförloppen. Ja, och en massa perspektiv då. Det här klarar de också av att se. Alldeles säkert. Och då kanske det är lite surt då att behöva hålla på det här viset. Det kan man väl tänka sig då så här. Vi har alldeles säkert en uppväxling, en spelväxling när det gäller Kina och det, ja, så att säga, reguljära, vad ska vi säga, den kinesiska militära verksamheten som kuliss då för en massa opinionsbildning nu i vad som kommer. Och hela, så att säga, den delen i Asien då kommer att växa nu i det här för att kunna exponera den djupa staten både i Kina och i USA. Och vilka kopplingar som det här har inneburit korsvis då. Och fortfarande nämns ju inte Ericsson vid namn i så många olika sammanhang. Men som sagt, det är otroligt svårt att tro att faktiskt alla man missat det här med Shanghais borgmästares råd och Alibaba och Heiho, och jag får inte tala om den här Panda Electronics-grejen då, eller alltså, och som sagt, om man är så noga med hemligheterna i annars, man håller allting i stiftelse för att slippa insynen och håller på med skatteparadis och sådana saker, då kan man ju tänka sig att det som syns nu, det är kanske inte allt då, kanske inte allt alltså. Men det får vi överlåta till folk att ta ställning till själva. Man skjuter en provballong i USA och säger att man ska då covid-vaccinera de här masterminds at Gitmo. Det blev ju ett jävla liv alltså. Mm. Och folk funderar ju på, men de skulle få välja om de ville vaccineras. Som myndigheterna. Jaha. Ja, men det skulle inte folk, därför blev det tvångsvaccinering och dubbla munskydd och ja, stolgångsexpropriation eller på säga, men ja, hur som helst, det är liksom, det blir ju löjligt, här ska vi liksom stå på alla fyra på diskbänken liksom och ha dubbla munlöjer och så ska de här människorna som då kallas för terrorister nu, vad det nu är för några sådär. Man skulle kunna säga, lite roligt skulle man kunna säga så här, men tänk om det är några andra som ska vara där då också på Gitmo. Det är ju lite så faktiskt. Och som sagt, Nobels fredspris, det är ju, ja, då ska man bli misstänksam när någon har fått det helt enkelt. Det är ju inte, ja, det är liksom jättespeciellt är det. Det hände något intressant häromdagen, att bommarna på Mälarbron har gått sönder, eller de hade gått och så var nerfällda där i Södertälje. Det där ska ni tänka på. Det finns inte många broar där. Och man skulle ju kanske annars tänka sig då att det, ja, det förbinder ju liksom, det blir ju åka runt Mälaren om inte de där finns kvar alltså. Och det blir ju jobbigt. På det viset. Vad var det för jävla geni som kom på det där? Varför gjorde man inte en tunnel under? Varför gjorde man sprängvänliga broar? Visst, det går ju att fylla de där tunnlarna med vatten. Det är en otroligt getingmidjebetonad strategisk lösning på transportproblemet mellan norra och södra Sverige. Det där är väldigt konstigt gjort. Man får nästan intrycket att man naturligtvis i invasionsförsvarssammanhang så sa man ju så där, kan man ju fördröja då väldigt bra. Man spränger, man låter dem vara kvar på andra sidan då, beroende på var de kommer ifrån då.
Ja, det har de bergs inte tänkt på i så fall. Om de nu skulle komma där någon gång, vill säga. Mm. Nej, det var så där typiskt svenskt ihåligt då. Om man säger som så då. Sverigebilden i Tyskland är för evigt förändrad. Det var ju väl väldigt, väldigt konstigt faktiskt. Och det är ju stackel påtaget rätt så rejält. Och det man är tvungen att säga som det är i DA som motto. Och avslutningen är suverän på den här artikeln som vi delade då, att framförallt i Sverige en fantom. Det finns massa kul, alltså, säga, analogier och anekdoter i de sammanhangen när det gäller fantomen. Och ja, han skapar och Falk Lee och de här. Det är faktiskt nästan komiskt att se hur det här egentligen någon måste ha tänkt någon gång här också. Det tycks ju vara ganska så tråkigt att vara svensk i omvärldens ögon nu, och den har en helt annan bild då. Den kommer aldrig bli som den har varit igen faktiskt. Den är för evigt förändrad för tyskarna alltså. Och ja, det är väl bara att hoppas att den är snart är för evigt förändrad även för svenskarna. Så att vi aldrig hamnar i den här situationen igen. Och hur stor risk vi ska löpa för att göra det, det beror helt på oss själva och hur mycket förändring vi är beredda att ta till. Och det handlar om våra egna känslogrunderna och värderingar som vanligt. Det är varken mer eller mindre. Moskva gör en kines helt enkelt, och det har varit lite rörigt i helgen med demonstrationer, och Moskva säger till USA att sluta lägga sig i Rysslands inre angelägenheter. Ja, vänta nu här. Men då är det återigen är det tur då att inte ryska underrättelsetjänsten har kommit på att Carl Bildt och den hyperboliskt kände Navalny har brukat träffas. Ja, och man kan väl säga så här, avståndet mellan Navalny och George Soros, det kan vi väl se som, det är nog inte överdrivet långt om vi säger som så. Nej. På så vis, ja. Och ja, det är väl en trist historia när ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Så, det verkar som någon siktar helt enkelt det här. Men det går ju faktiskt inte in i svenska medier ännu, men det kommer. Och det är ju för jävla bra det här med att det kommer samtidigt som det här med Nobelpriset till exempel. Och det är naturligtvis ingen slump. Det kommer att bli ännu värre. Och ja, det här med Spotify och känslomätning, det är ju mycket intressant på det viset att det är såklart det är svenskt på det viset. Och man kan nästan säga att det finns nog optioner på patentet. Om vi säger som så, på tal om att skapa miljardärer som blir filantropiskt sinnade, på tal om George Soros alltså. Det är så med de här silverhistorierna, det börjar ju om några timmar här, och ja, då får vi se helt enkelt. Det kommer att bli turbulent, det är inget snack om den saken. Och man måste helt enkelt försöka hålla sig ajour nu för att inte bli akterseglad. Och vi kommer ju få göra mys lite oftare den här veckan, det är jag rätt så säker på. Det är inte särskilt troligt att det här blir en stillsam vecka. Det är svårt att tro det.
Men man vet ju inte. Carl Bildt i alla fall, han tycker att det är viktigt att arbeta för att Ericsson ska ut ur Ryssland nu då. Så han flaggar på här och säger då att ja, det är mycket protester här och så vidare. Och det han, kommer, han drar sitt strå till stacken. Han har kanske inte sådär jättemycket att välja på. Han kanske inte tycker det är så roligt. Därför att han kommer befinnas vara delaktig i den här historien i USA. Och han kommer då att hamna under de här brott, eller de här lagstiftningarna som då ja, reglerar hur man inte kan bete sig mot den amerikanska konstitutionen, varken som amerikan eller medborgare i ett annat land. Han kommer få en straffrättslig påföljd, det trodde var helt uppenbart skulle jag säga. Och det innebär också att hans ekonomi kommer att frysas all den stund det blir läge för det nu här. Och som sagt, ja, idag är de här 90 dagarna slut. Och nu kommer det här gå i verkställighet på ett eller annat sätt. Och som sagt, som alltid, visserligen är det ju liksom rätt uppenbart att det blir så i den delen, men frågan är om det är så jävla smart då. Finns det liksom ingen asymmetrisk grej som ger större synergieffekter just nu? Och då kan man väl säga så här att den här liknande situationen som också bygger på valfusk och där blev militären som tog så att säga befäl över statsförvaltningen och man satte in då Nobelpristagerskan i, ja, eller man frihetsberövade den helt enkelt. Det är jätte speciellt faktiskt nu. Det är ju tvungen att tala om att en fattig akademi firar 250 euro musikaliska akademin då och kungliga musikaliska akademin, och man vill ju inte, ja, så att säga skylta med var man får pengarna ifrån. Och återigen där han säger ju åtminstone så här att vi har, får ju årliga donationer, så där det säger han ju så här, men ja. Mm. Men det finns ju svenska musik under det och såna här grejer och så lite kunglig glans på det och såna här grejer. Man verkar nästan som ett opinionsbildningsinstrument där också. Eller? Man kan säga manifestationer av kunglig korruption skulle man kunna säga, eller institutionaliserad korruption, eller Stockholmsbyråkrati skulle man också kunna säga. Det var nog inte det från början heller, det var nog inte syfte, men som sagt, efterhand som resan gick så är det ju som det är. Det är rätt många som har börjat tröttna på det här med Planned Parenthood och deras alltså fosterhandel. Och det är ju inte snyggt, det är för jävla äckligt helt enkelt och vedervärdigt, kort sagt. Och ja, hur mycket fingrar som finns i det där via läkemedelsindustrin och så vidare. Det orkar man knappt tänka på ens. Men att det inte skulle vara inblandat kan du glömma. Det är inblandat. Så är det. Polen förbjuder nästan alla aborter efter dom. Och då ska man ha det i bakhuvudet. Alltså det här är den här abortindustrin. Det är ingen liten grej alltså. Det är ju någon sjukare, ett sjukare slag av människohandel kan vi säga. Och naturligtvis blir det då demonstrationer i Stockholm som en följd av det. Att de förbjuder bort i Polen. Ja, det kan man ju tycka är helt normalt sådär. Mm. Och som sagt, det här med när kriget kommer till Sverige, det är vad det är. Och man får tänka på vad de säger, varför de säger det, hur de tror det uppfattas. Och vi kan väl säga så här, de militärer och så att säga sakkunniga som medverkar i den där filmen har en del förklaringar att göra till varför de säger som de säger. Och inte har sagt mer då då. Men de kan ju säga att det är ju sant de säger så här till stora delar, men menar de på allvar att de inte fattar det här med ekonomin eller att pengar är vad de är och det här skapar de effekterna och det måste vara konflikter och så vidare.
vi är ett litet exportberoende land, vi säljer mycket vapen per capita och så vidare. Vi ger också mycket pengar till Clinton Foundation per capita. Och vi är det mest Clinton Soros lojala landet på jorden enligt Open Society Global. Det är väl lite sådär va, kanske. Och ja, smittan sprids snabbt i Israel bland ovaccinerade. Men det tog ju inte så lång tid så spred den sig lika snabbt bland vaccinerade. Oj, det var ju lite synd kanske. Den var väl, ja, de har satsat allt på vaccinerade, hjälper inte. Och Benny Gantz, han drar ju till, nu är slut med fifflandets tid. Vad menar han? Det är ju bara staten i Israel alltså. Finns hon där? Ja visst, det sa ju han Netanyahu, han sa ju det. Här är ingen demokrati, det har aldrig varit någon demokrati här. Här är det djupa staten som bestämmer allt, det var det så. Jaha, ja men då så. Och de ortodoxa judarna, de tycker att nej men vi vill ha våra religiösa högtider, vi kör ändå liksom. Vi skiter i det där tramset. Vi tror inte ett ögonblick på det där. Och är det inte mycket till Gud att tro på om ja, kan inte ens skydda sig mot oss mot det där, då är det ju liksom löjligt. Så kan det ju vara. Men som sagt, nu får det vara slut med fifflandets tid, säger Benny Gantz. Det kan man ju tycka är lite bra. Och ja, USA begär då att Myanmar militären omedelbart ja, gör helt om marsch på den här verksamheten. Och ja, vi har väl kanske tänkt oss att ja, men alltså visst, det är ju liksom ingen snack om att man, så att säga, man får full hand och man granskar det. Och granskar är också att överdriva jävligt mycket, för man behöver liksom inte granska någonting knappt. Man kan väl säga så här då att den här ja, Suu Kyi, ja, hon har ju varit lite aktivist och så satt hon då i husarrest under nästan 15 av de 21 åren. Alltså 88 fängslas hon. Eller 89 fängslas hon. Och ja, hon blev jättekänd där. Medierna var jätte på där och hon fick Nobelpris och så vidare. Och det var ju ovanligt. Ja, och bara det hon blev så populär i västerländska medier utan att, det var ju väldigt, väldigt märkligt. Ja, det blev hon i alla fall då. Och hon är inblandning av, i de här förföljelserna då i de här Rohingya. Och det är möjligt att Donald Trump känner till något om det här faktiskt. Det skulle man kunna säga. Men vi kan väl säga det så här då att i artiklar, jag kommer inte ihåg vilken det var, men i alla fall står att läsa så här att från 2020 alltså, i december. Svenska Ericsson får kritik för sitt samarbete med telekombolag kopplat till Myanmars militär och detta samtidigt som militären utreds för inblandning i det misstänkta folkmordet på rohingyer i Myanmar. Och sen så kör det på sådär då. Och ja, en ny rapport visar att telekombolaget Mytel och dess ägarbolag leverantörer hjälper Myanmars militär med teknologi, infrastruktur, finansiering och tillgång till information och data. Och ja, det är det gamla vanliga helt enkelt. Det är precis som det alltid är. Och det är ju inte så där mycket att diskutera om. Vi kan väl tänka oss, och 5G naturligtvis där då också, det är ju givetvis. Det är, ja, lite och den sidan och andra sidan så är det då så att ja, här har vi då problem med Swedbank då till exempel. Vi har problem med bankerna överlag just nu och värre lär det bli om vi säger som så. Och ja, vad Swedbank säger så här att de tänker vi spelar en viktig roll i de baltiska ländernas finansiella system och vi kommer att upprätthålla vår långsiktiga närvaro i Estland, Lettland och Litauen. Genom att stärka styrningen och kontrollen kommer vi att säkerställa operativa synergier och det är så här synergieffekter alltså sådär. Ja, kontroll och effektivitet i vår baltiska bankverksamhet samtidigt som den nuvarande verksamhetsmodellen med sina lokala dotterbanker kvarstår, säger Johan Lidefelt, chef för Swedbanks baltiska verksamhet i ett pressmeddelande. En annan ledare då sa så här att vägen till goda affärer och demokrati och välstånd i de tre baltiska staterna går via lagar.
Men det räcker inte med lagarna. Det måste tillämpas också. De måste sättas i ryggmärgen på medborgarna. Den viktigaste investeringen som Peter Wallenberg, som är figuren som talar i fråga, det är utbildning av jurister i de tre baltiska länderna, det vill säga de som stiftar lagar sen också. Så passande, eller hur? Ja. Hur lång tid tar det inte att utbilda en domare? Som det ser ut idag så har han ju ingen möjlighet att studera den lag som ännu inte finns. Kommer det till, exempelvis till stånd en juridisk högskola i Riga, är vi genom Knut och Alice Wallenbergs stiftelse beredda att göra långtgående insatser. Okej. Okay. Det tror fan det. Den där stiftelsen är dessutom. Okej. Okay. Ja. Och då går det inte att missa då att man är uppsåtligen skapat institutionaliserad korruption. Det är vad man håller på med. Alltså, det har inte varit någon annan tanke. Det är liksom inte, det är inte ens upp för debatt. Det finns inte. Det är bara så rakt av. Det är bara att lyssna på vad de säger, se vad de gör, lägga ihop. Det behöver liksom inte så många perspektiv heller i de här sammanhangen. Det är helt säkert att inte hela omvärlden har missat det här. Jag menar, där är randstater till Ryssland. Alltså så dålig är inte underrättelsetjänsten. Även om de misslyckas med att mörda Navalny gång efter annan då, eller alla Skripal-gubbar och så. Men så värdelösa är de inte. Naturligtvis, det är ganska så lustigt det här så att säga, tajmar med situationen i USA på så vis. Och vi ska väl inte bli alldeles förvånade om det här så att säga finns det elektroniska röstningssystem, så finns det ju det. Och de finns ju inom ramen för telekominfrastrukturen, även om de inte får göra det just då, så kommer de att göra det. Det är ingenting att snacka om helt enkelt. Och passande nog för dagen då, så kommer då idéer om att det kommer ett svexit. Ja. Vad är då poängen med det? Förlåt. Är det någon som kan tänka ut det? Ja, vi kan i alla fall... vi kan säga så här då. Ett litet exportberoende land som inte betyder så mycket, men som ändå råkar ha ett visst inflytande genom olika globalistiska bolag. Och kan så att säga trycka på med ekonomisk kraft på oavsett vad det är för någonting. Allt från Tyskland till Grekland. Mm. Då kan man kanske tänka sig så här. Om man nu ska minska den djupa statens inflytande, så kanske inte EU som verktyg ska finnas lika tillgängligt för Sverige. Så kan man tänka sig att någon tänker. Det kanske är ingen dum idé. Det är nog en riktigt bra idé. Det ska nog inte finnas någon sån överstatlig grej som gör att det här CIA-projektet EU, och startade då i samband med de här tjecka advokaterna från Sullivan Cromwell. Det ska nog inte finnas någon sån faktiskt. Det är nog ingen bra idé. För de andras säkerhet. Det räcker ju nämligen att korrumpera den organisationen i så fall. Så har du ju styrning på hela den Europas förenta stater då. Det är bra om man tar bort hjärnan därifrån, tror jag. Det kan nog vara klokt gjort. Och det där måste rivas alltså. Och ja, det är som sagt, Frankrike gör sitt till och Tyskland gör sitt till, de menar. De vet att de ska gå i takt numera. Och nu som sagt, nu är det kört. Nu måste vi snart ha dubbla masker. Och sen är det stolgångsockupation här som gäller. Big time. Det är med tanke på Tom Cruise, höll jag på att säga. Men, så, det är nya advokater på gång i det här riksrättsförfarandet. Och man får se imorgon då tydligen om, eller vilka det blir, vilken uppsättning. Och
Det finns väl en anledning till att man håller det till sista minuten. Och det här kommer ju vara alltså en folkbildningsövning helt enkelt. Där man kommer lyfta fram då olika saker som har förevarit och varför och så vidare. Det är ju själva övningssyftet då. Och med det så har vi väl kommit fram i mål så här. Och som sagt, det får vi ju se vad som händer nu. Nu får det väl gå flying liksom. Vi får väl rycka in när det behövs nu. Och det är jättetacksamt att ni följer kanalen, att ni delar klippen, att ni skänker bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och framför allt att ni fortbildar er och läser på ordentligt. Men var försiktiga med de här analysmänniskorna som inte väger in vad det moderna kriget faktiskt består av, fast det finns öppet nu till och med på svensk utgift av svenska försvarsmakten. Så vad är det här för något? Sen så att de ljuger i ljuget då, så att sen det är en annan sak liksom. Men ändå, det är ju i vart fall inte fel så, fast det, ja, de är de hedliga och duktiga, och Wallenberg är faktiskt jätteduktig och snälla och håller inte alls på med korruption, som bara råkar hamna under amerikanskt fögderi då, eller justitiedepartementet där. Ja, det var helt utan anledning, det var oförskyllt alltså. Ja, så med det, då får vi väl önska en trevlig måndag, och håll i hatten, för nu blir det åka av.